mycket följer spår, spårhundar, järnvägsfordon och längdskidåkare. År 1895 öppnades för trafik den smalspåriga banan med en spårvidd av 3 svenska fot, 891 millimeter, Lelångenbanan. Banans namn förkortades ULB eftersom ULJ redan var upptaget av Uppsala-Länna järnväg. Och ULB gick mellan Uddevalla och Bengtsfors. Bengtsfors vid sjön Lelång, därav namnet. Då utgick banan från Uddevalla hamnstation, som denna då delade med Uddevalla-Vänersborg Herrljunga järnväg, som i folkmun kallades för Havrebanan. Stationen låg i närheten av det som idag är Bohusläns museum. Vår resa började dock här vid Uddevalla central, där Lelångenbanan vid mitten av 1900-talet kom att ansluta till Bohusbanan, Göteborg-Strömstad och Älvsborgsbanan, Uddevalla-Borås. Här, där idag normalspåret helt har tagit över, gick smalspåret in och här väntade fram till 1964 rälsbussen mot Bengtsfors. Eller om man ska vara ärlig, under de sista åren enbart mot Bäckefors. Vid mitten av 1900-talet ersatte rälsbussar ångloksdragna persontåg och motorlok tog över som dragare i godstrafiken. Godstrafiken minskade dock kraftigt efter att SJ hade tagit över driften av banan 1940, då godset då istället skickades på närliggande normalspåriga järnvägar. Här i rälsbussgaraget fick rälsbussarna lite vila och service. På den tiden var dock byggnaden vit och rälsbussarna av Hilding Carlsson-typ. Gulvita eller under de sista åren även röda, eftersom dessa kom från Gotland där järnvägsnätet precis hade försvunnit helt. Detta brofäste är en del av viadukten där kustvägen som gick förbi varvet passerade under Lelångenbanan. En viadukt som först kom att breddas och sedan att rivas när järnvägen var nedlagd i mitten av 1960-talet. Och det ökade antalet vägar och bilar behövde allt mer utrymme. Det ligger en gammal, i stort sett upprutten sliper kvar här uppe och sover sin sömn. Som ett minne av en gången tid. Och banvallen bakom denna gör inte mycket väsen av sig. Men små rester finns här kvar som berättar om gångna tider. Kan det ha stått en skylt eller tavla här? Kan det vara en liten rest av stolpen vi ser här? Rakt fram här gick i vilket fall bron där Lelångenbanan en gång i tiden gick. Brofästet är här bevakat av Lindénvärn som skulle stoppa Nazityskland om detta hade anfallit då under andra världskriget. Här uppe har inget tåg passerat sedan rivningståget. Detta järnvägens liktåg som är det bokstavligt talat allra sista tåget på en järnväg. Men när detta har passerat så finns det bara en grusväg, en del mindre kvarglömda rester och minnen kvar av järnvägen som ett avtryck i naturen, historien och människors medvetanden. Det går inte att passera över Bohusbanan på den bro som Lelångenbanan gick på. Men däremot går det att gå över denna betydligt mer utrymmeskrävande landsvägsbro. Och snart är vi uppe på den gamla banvallen igen, där den letar sig fram här genom bostadsområdena. Järnvägen gjorde en rätt kraftig stigning från Uddevalla central och upp till Bjursjön, vilket innebar en tuff kamp för ångloken som frustande kämpade sig fram med tungt lastade godståg. Här i Bergsskärningen står det 1893, vilket var då banan ännu var under byggnad. Kan det vara någon av rallarna som har ristat in årtalet? Det är ett mycket tungt jobb att spränga sig fram genom bergen och att för hand skotta upp de höga järnvägsbankarna, bära sliprar och bära räler
Inte konstigt att järnvägsbyggandet var ett mycket hårt arbete för rallarna. Vägporten är sedan länge borta här. Men de höga bankarna som förde spåret mot bron finns ännu kvar. Snart kommer vi in i nya bergsskärningar och nya bostadsområden. Och snart passerar vi under viadukten vid Norrskolan. Det är mycket vatten under senvintern innan våren har kommit. Och låt oss göra en liten studie av vattnet längs banan, broarna längs banan och järnvägsövergångarna längs banan. Först måste vi bara tänka på att inte gå i skidspåren. Banvallen, som en gång i tiden bar smalspår, bär nu vintertid skidspår. Jag undrar vilken spårvidd det är mellan skidspåren. Inte är det 891 mm i alla fall. Det måste vara smalare spårvidd än så. Det är rejäla broar vi möter som minner om att det är en före detta järnväg som vi vandrar på. Och denna trumma är heller inte dålig. Det syns att allt är skapat under en tid då det kostades på det som då var framtidens teknik, järnvägen. Samtidigt som arbetskraften var billig, vilket också syns på dessa påkostade stenarbeten. Idag kan ett litet rostigt fäste påminna oss om en gången tid. Vi tar oss nu vidare på vår färd och noterar hur många före detta järnvägsövergångar som finns och att det är rejäla stenstolpar som finns kvar. Ibland finns till och med gångjärnen kvar. Och tittar vi riktigt noga så ser vi att det ligger rester av rostiga järnvägsgrindar här intill. Det finns även en och annan staketstolpe kvar från staketet mot järnvägen. Och jag tycker mig kunna se något som liknar en gammal ånglokstub här i banvallens närhet. En kasserad ånglokstub som senare kanske har återanvänts som brukligt var som stolpe för en skylt eller tavla. Även om den då måste ha stått närmare spåret än vad den gör nu. Om vi reser tillbaka ett antal år i tiden så kan vi se att grinden då ännu hängde här. Jag undrar vem som senast öppnade grinden. Av trädets storlek att döma bör detta nog ha stått här ett bra tag. Historiens vingslag känns. Vi är nu framme vid Bjursjön och dess berömda sportstuga som stod klar 1934 och som sedan har byggts om och till och förbättrats. Den är ett nav i motionsidrott och friluftsliv i Uddevalla. Inte minst när det gäller skidåkning och löpning till exempel. En gång i tiden gick det ju att åka tåg hit. Banvallen utanför stugan har ju nu blivit elljusspår. Smalspår har blivit elljusspår. Det går att gå på banvallen upp till Lane och vi kan se att den fortsätter här i fjärran. Men vi stannar här vid Bjursjön vi. Det finns en hel del bäver i trakten runt sjön, vilket vi då och då kan se spår av, med träd som har fällts av detta djur. Och sjöns namn kommer faktiskt av det gamla namnet för bäver, Bjur. Kanske ger sjön ett lite öde och grått intryck denna senvinterdag, nu innan våren har kommit. Men vi kan med lite magi besöka en mer färgstark sjö och drömma lite, och då kanske även i drömmen möter vi rälsbussar och kanske till och med ett ångtåg som ännu stannar här vid hållplatsen vid Bjursjön. För den som dock hellre lever i verkligheten än i drömmen rekommenderas ett besök hos sällskapet Lelångenbanan i Ängebacken. Sällskapet bygger nämligen upp kända miljöer från Lelångenbanan i en mycket fin modell. Genom denna modell får ögat resa tillbaka i tiden, till tiden innan rivningståget, järnvägens liktåg, förvandlade banan till en grusväg, lite kvarglömda rester och minnen av Lelångenbanan mellan Uddevalla och Bengtsfors.